Hej och välkomna till Dunderhumor Extra. Det här är en ny videoserie som handlar om rolig fakta kring olika projekt vi har gjort tidigare. I dagens första premiäravsnitt så kommer vi djupdyka i Dundergänget. Jag tycker vi tar en titt! Visste ni att Edvin, Adrian och Walters bror, har varit med och skrivit alla avsnitt förutom det sista avsnittet, Kuddkrig? Precis. Exakt. Innan Dundergänget fick sin klassiska look hade faktiskt Walter en annan idé om hur karaktärerna skulle se ut. Och det var väl tur att han ändrade sig, med all respekt till Walter förstås. Som ensam animatör fick Walter alltid dra det tunga lasset vad gäller arbetet på Dundergänget. Faktum är att han smygjobbade på projektet under skoltid. Han animerade innan lektioner, på raster, till och med på lektionstid. Att Dundergänget var så extremt tidskrävande var en av de stora anledningarna till att projektet idag är helt nedlagt. När karaktären Pedro Morales skapades så var det delvis för att Adrian hade tittat väldigt mycket på Alejandro Fuentes Bergström och ville på något sätt testa själv och bryta på spanska. Ja, det är så att när jag väl gör det så gör jag det hårt och intensivt. Karaktären Ove Tullereds design är gjord för att efterlikna Walter och Adrians pappa Ove Tischkewitz. Det är också han som gör rösten åt karaktären. Ni är ju svaga varelser. Och svaga varelser, de kommer aldrig att få jobba för mig. Och anledningen till att karaktären heter just Ove Tullered är för att pappa Ove en gång i Dunderhumors tidiga dagar gjorde en karaktär i en sketch som hette just Ove Tullered. Tjena, mitt namn är Ove Tullered och jag är politiker. Både avsnitt 3, Dreamhack, och avsnitt 4, Kuddkrig, skickades in till två olika amatörfilmtävlingar. Och ingen av dem vann. Fuck you too! Även fast Walters karaktär i avsnitt 3 säger: Adrian, du vet att vi åker till Dreamhack varje år. Deal with it. Så är sanningen att ingen i Dundergänget, varken då eller nu, någonsin har besökt Dreamhack. Karaktären Krysset från avsnitt 4. Hans röst görs av en barndomskompis till de tre bröderna Tischkewitz. Va? Vi har gästskådespelare. Ja, Daniel. Ja, är det frågan om jag? Daniel Alexandersson. Nu vill inte veta vad den här tummen har varit. Visste ni att 2010 så hade Walter och Adrian skrivit ett helt annat avsnitt 4 än det som senare skulle släppas, det vill säga Kuddkrig. Man hade då skrivit ett avsnitt som helt handlade om valåret. Det var tänkt att Dundergänget bland annat skulle stöta på Barack Obama. Men i brist på tid insåg man att man aldrig skulle hinna släppa avsnittet innan valet. Så man skrotade manuset och skrev istället avsnitt 4. Kuddkrig. Och inte vilket krig som helst. Ett kuddkrig. I avsnitt 4, Kuddkrig, medverkar en Playmobil-figur vid namn Thomas Syster. Och anledningen till att den heter just Thomas Syster är för att när Adrian och Edvin var små hade de en Playmobil-figur som de ville ge ett vanligt herr-dubbelnamn. I brist på bättre vetande så vips fick Playmobil-figuren det klassiska dubbelnamnet Thomas Syster. Han har MC-kort, truckkort, körkort och lånekort. Han är utbildad fallskärmsjägare och massör och bakar en makalös cheesecake. Springer milen på 36 minuter och går hem hos kvinnorna. Ja, han är en riktig sexmaskin. Har jag hört.
Så, det där var första avsnittet av den här videoserien. Jag vet inte riktigt vad den kommer att heta. Det är i alla fall rolig fakta om olika projekt vi har jobbat med. Eller kanske också epoker i Dunderumors historia. Gillade ni den så får ni jättegärna kommentera, för det är som sagt första avsnittet. Vill ni se mer och vad vill ni då att vi gör fakta om? Kommentera också gärna det. Det skulle kunna vara 10 fakta eller 15 fakta, vad vet jag, om Andreas Kastar, Deo Animation, Dunderhumors early years, inte vet jag. Det kan vara vad som helst. Så kommentera gärna det ni vill se liknande videos om och lämna all typ av feedback, för det här är som sagt första avsnittet. Hej då från Dunderum Extra. Toodles!